It's ass kicking time. Ja, den håller du och höll så länge. Där är anledningen att det här vapnet är bra. Det var en ställe så att säga. Ingen till. Men jag befarar att det här vapnet kommer ju få slut på skott snart. Ja, det var mest onödigt stället i hela lilla nästan. Ja, ett skott kvar. Ja, det är lika bra att byta till den där. Step right up and get some. Energi, energi. Kan man ta den där? Ja, den kan man ta och kasta. Dance, motherfucker. Dance. Dansa. Du honjävel. Jag har en sån här kvar, så då kan vi lika gärna springa vägen. Där, så byter vi vapen. Den här använder jag aldrig. Försökte använda. Ni minns där vi shrinkan. Och yeah. When you get to hell, tell them Duke sent you. It's a hell of a thing, killing a pig. Skymmer. Ja, det här är ett pussel igen. Inte världens svåraste, men tog ett tag innan jag klurade ut det. Nu ska vi veva en där till dit. Sen hoppar vi över här. Så där. Och sen ska vi klättra upp på den här stegeln.
har vi RPG:n igen, och den hade varit jättebra förut. Ja, vi byter shotgun till RPG. Railgun är nog bättre. Ja. Fast då behöver vi inte ha. Vi kör railgun och shotgun. Så rippen skiter vi i. Den här ska vi hissa ner. Sådär, och då pusslet så gott som klart. Ska bara linda över den här. Hitbort. Nej. Det här är ju segast. Måste alltid vänta tills de där knapparna dyker upp innan man kan trycka bort. Och det gör man med E-knappen då, för er som inte har spelat här förut. Okej, så nu ska vi hoppa av det här. Här finns det bensin. Och det är liksom, man önskar att man kunde plocka upp flera som man har, men nej, det kan man inte. Någon som skjuter mig. Ja, men jag har min bensin så jag skiter i vilket. Nu ska vi köra lite här. Ja, just. Borta från den stan. Nu är nästa checkpoint. Highway battle! Jaha, ska vi upp på motorvägen? Det kommer jag ihåg att jag hade lite problem med. Eller nej, det var ju där jag hade problem med den här. Nu ska vi inte upp på vägen. Så, nej, vet du. Jo, just det. Det är en sån fan. Eat my tire. Oh yeah! Och vi ska under det här först. Här skulle man kunna glida upp. Ja, som sagt var, det är svårt att vara helt åt helvete. Upp och ner. För länge. Ja, just det. Det är sådär. Man ska... Den där står där liksom lite smidigt. För att man ska åka på den där så har man ett hopp. Där, nu ska vi... Den där ska man bara blåsa om. Jag tar det på utsidan. Liksom, det går inte att skjuta någonting. Man ska undvika de där bomben som kastar. Alltså det är det här med svårighetsgrad när jag spelar. Vissa saker är typ allt för lätt och andra saker är jättesvåra. Och vanligtvis så brukar det vara i spel. Eller man tycker att det borde bara bli svårare och svårare. Men typ den här banan, den är ju typ den enklaste av allihop. Sen tar vi vägen slut därifrån också. Ja, det exploderar lite grann. Ja, just det. Här ska vi akta oss. Ja, för där kommer de ju ner om där.
Ja, alltså där vägen tog slut, där så ramlar ju folk ner. Eller alltså, de här lastbilarna som har kört om, de kommer ramla ner och så ligger de lite halvt om vägen. Så. Eller halvt för vägen. För förra gången då tog jag tillfället i akt och väntade in. Men nej, inte den här gången. Oj. Sagt var, det är väldigt svårt att landa på det. Yeah, motherfucker. Ja, men skjut på bensin. Ja. Hoppa ut. Nej, vi ska... You can stomp resten om Octababies. Ja, okej. Okay. Ja, just Octababies. Det är de jävla... Så. Är på backen nu kan vi hoppa ut. Så där. Dun. Här är ju det här bästa vapnet för att det kommer typ långt bort ifrån. Där var vi. Trodde jag. Ooh, nasty. Tre skott, ladda om. Är det en turret här uppe, hoppas jag? Nej, det var nya skott till en lopp. Squeal harder next time. Oh, yeah. Sort of out. Oj, vilket stoppskott. Ja, det har varit lite CS. Bara trycka en gång på siktesknappen för att komma vid. Nej, men vänta då. Det här ska man inte göra. Det går ju inte. Det är här borta. Circus. Hallå, den är RPG. Nu tar vi upp den istället för mig. Come get some. Man behöver inte vara lika träffsäker med RPG. Pork chops I can make out of you. Kör en rip på den stunden här. Så det är ju fint vattenfall. Jaha, där är den. I'm from Las Vegas, and I say kill 'em all. Här ska vi bli. Här är det. Ja, sådär. Varför? Då kan vi ta upp sådär så mycket. White meat, huh? Who wants it? Oh.
Nej, svårare än så var det inte. Nej. RPG, men så byter vi till rippen igen. Jag försöker. Oj, där var det lite eld. Eld. Ja, nu är vi här skjulet. Nej, någonstans ska det finnas. Ja, där kan vi. Åh, nej. Det är helt omöjligt att skjuta bara ett skott. Alltid två skott som ska brännas av. Kolla här. Nu liksom ska jag bara dutta på mig så. Två skott. Två skott. Ja, nu ska vi in här. Crowbar would come in handy right about now. Mm. Referens till vilket spel? Nu kommer jag inte ens på vad det heter. Här var det sådär, här var det. Jag tror inte jag gick den här något förut. Så vi testar. Convenient. Convenient. Mm. Kan vi hoppa ner den här eller är det helt omöjligt? Sådär. Nu kan vi dra i bromsen hur mycket vi vill. Det händer ingenting. Utan vi tar och puttar den här vägen. Får man kan. Om man hoppar på de här stenarna för att hålla upp benen och sen ljus. Och det här vet jag inte liksom. Om man bara duttar till en gång. Ja, då åker man. Ja, precis. Aj. Ja, det var en lång färd. Men slapp vi hoppa över den där. Checkpoint. Ja, en bensin där. Just like Christmas. Ja, de här ska man ju kunna gå på. Det är Octababies, om jag fattar rätt. That thing away. Ännu ett såhär scripted event. När någonting går sönder utan att man skjuter på det. Eller ja, förändras. Så att då kan man hoppa upp här. Scriptade event som man kan säga på svenska om man föredrar det språket. Ska vi se här. Checkpoint. Där ska man inte upp. Där ska man upp då. Ja just det, det var den där Crowbar Reference. Och det var... vad heter spelet? Då, jag vet det. Valve som har gjort det. För just här ska vi ju... Vad har Valve gjort för spel? De har gjort, inte Counter-Strike, men det är en mod på Counter-Strike. Eller vad säger jag? Counter-Strike är en mod på det här spelet. Och det heter så mycket som... Med Gordon. Gordon, menar jag. Vad det heter? Ska ta en funderare på det. Nej, jag ska fan inte fundera på det, så får ni skriva det istället. Ooh.
En lite berg- och dalbana. Där åker vi på en sån där. Där åker vi ut där. Åker vi på den där springande grisen. Förlåt grisen, det var inte mycket jag kunde göra åt det här. Sådär, sådär, sådär. Jag står och preppar sönder min bil. Det tar ju tag och reser sig upp här också. Ska jag rätta till handskarna liksom så här, men nej. Där hade jag den. Okej, nu ska vi tanka. Vad heter spelet? Ja, det här är doknoten här. Mm. Half-Life! Så heter det. Nu har jag tagit så jävla tid på mig att fundera på det. Så det kanske är så här, blivit ett nytt avsnitt. I min doknoten-serie. Ja, det visar sig. Där skulle vi upp. Oj, oj, jag kollar den här. Där. Trillade ner. Road ahead. Roadblock. Ja. Dags att byta snus. Arr. Snusar, ja. Vi trycker på paus. För det är väl så här. Nej, det var inga. Ja, nu har vi snus. Nu har vi gas och nu. We got game. Det går att åka med sin W. Fan vad läskigt. Och det är här någonstans på den här vägen som man bör ta det planet och se om man linea upp det här. Där hoppade jag missa en gång. Eller inte missa, men kom lite snett. Och då hamnar man. Får man köra om. Die, pig people. Men sluta, skjut på. Jag försöker köra en liten bil. Det här känns som att hon borde hoppa. Det bommar jag helt. Nej, nej, det ska vara sådär. Ja, nu kanske ska simma upp till ytan, sådär. Det ser ut som ett intergalaktiskt grafikfel, men nej, det ska se ut så. Och här hade jag så skitproblem första gången. Bara simma runt överallt till liksom olika stränder och sådär. Och sen typ, jag simmade säkert omkring en kvart innan jag hittade den här stegen. Oh, and it got such good gas mileage. Där är i alla fall det svarta hålet som de har öppnat upp med Hoover Dam. Eller energin från Hoover Dam. Här är presidenten. Vi kan ta och springa han i luften. Nej. You! Damn it, Duke! Ja, jag ska stå här. I had the emperor eating out of my damn hand and you blew it! This! All this death! Förlåt. Your fault. Ja, han ska bara stå och skrika av sig en bra jävla skrik. Go find him and try to repair the negotiations. You ruined. I told you not to get involved. Mm-hmm. Mr. President, we need to leave now. Ja, flytta på. This isn't over, Duke. Jo, där. Ja, jag ska förbi er goons och sen ska jag här på andra sidan. How?